fika. Hinner vi det? Jag vet inte. Vad är klockan? Hon är 2:05. 7:02. 7:02. Vi ska åka färja. Ja. Till Ekerö. Om 8 minuter går det. Om 8 minuter går det. Så vi kan få bara lite kaffe här. Kaffe. Den är din. Jag har den. Och så kan vi få någonting som du har tagit med. Det är lite överraskningsniste idag. Just det. Och då ska jag ta fram som vanligt. Då har jag ghost-grejer. Idag har jag oj. Så ska det vara. Cotton Tails. Tails står det. Det är rabbits and white. Ja, det är kaninrumpor. Ja, white cheddar cheese svansar. Balls. Kaninsvansar. Är det något som är ostigt alltså? Ja, det är cheese smak på det. Ja, men det cheddar är cheese balls. Då provar vi det. Yes. Vi måste öppna här så vi ser dem sen. Ja, du får öppna. Så vi ser dem. Nu. Det ser ut som ostbågebollar. Såna här ostbollar. Såna här, man kan ska du prova? Mm. Oj, nu håller den här på att ramla ner. Oj. Mm. Mm-hmm. Mycket smakar gott. Bra. Mm. Very good. Can I have another one? Mm. Mm. Mm-hmm. Inte så dumt. Nej. Nu är det dags att köra på. Inte än, de ska köra av först. Mm. Ja, men det går ganska fort. De på lastar av färjan. Ska du ha en liten kaninsvans? Ja. Den var dålig, skönt. Mm. Kanin, var det en trasig kanin? Den var upptryckt. Mm. Ja, jättegott. Mm. Då så. Då är vi snart på väg igen. Mm. Ska ni få åka färja över till Ekerö? Kommer du ihåg vad det hette det här stället? Har du lagt in det i Waze? Jag lägger in Ekerö kyrka. Nej, vi ska till det här Ekebyhovs. Ekebyhovs slott. Mm, sätter du in det? Jag sätter in det i min Waze. Fram till Ekebyhovs slott. Fast det är ett slott. Det är inte som en herrgård. Det är Ekebyhovs slott. Ja, det gör det. Det är den där man går här. Det är den där byggnaden också. Det vårfåglarna kvittrar. Det är härligt. Visst är det skönt? Ja. Så äntligen plusgrader. Och sol. Och sol. Det där ser nästan ut som en riddarborg när man ser dem där. Det som sticker upp där. Husen är där nästan som vi har i fönstret. Ja. Kommer vi in från baksidan liksom? För det ska ju alltså det ska ju finnas som en park. Ja, men där kanske är det på baksidan. Thank you.
Åh, oh, vilken häftig. Ja, vad kallar det här? Veranda. En veranda? Det är ganska... Där är ju själva trädgården. De har ju såna äppelodlings... att de tar såna äppelfrön, eller vad det heter. Mm. Där, äppelfröbank, eller vad sjutton det heter. Det var en häftig portal eller ingång där borta. Nu är det ju fullt med folk här, för att det är ju sån här konferens och sånt, men det ska ju spöka här, så de är väl här oavsett om det är fullt med folk eller inte. Häftiga små fönster där uppe. Ja, och likadant de där utstickarna. Ja. Mm. Fönsterna är lika stora nästan som de här. Men då var den där byggnaden är för något då? Den som har som riddartorn. Trädgården sträcker sig ganska långt bort åt det där hållet. Jag har Ghost-radion igång här, men vi har fortfarande ingen närvaro. Vilken lustig sten. Just det. Här är ju också några lustiga stenar. De ser ju jättegamla ut. Nu har vi närvaro också. Mm. Kanske är någon som är kvar här runt de här stenarna. Eller hur, ser de jättegamla ut? Alltså de här skärningarna och det. För det verkar ju som det har stått en på var sida om vägen. Som att det har varit någonting precis när man har kommit in här. Men är det här? Det är någon som har gjort de här. Ja, precis. Men det är att de har gjort dem och tryckt sönder dem. Det är en nyckelbit som vi hade i lumpen. Stängde. Och då trycker de bara isär. Jag undrar. Vi har ju närvaro, men det är ingen som säger någonting. Jättesvårt att filma. Vi går fram och kollar på de här grindstolparna. Och vi ser om det är någon som vill prata här borta. Det är rätt häftiga träd här. Ser du? Jag vet inte vad det är. Kan det vara bokar eller något sånt? Böcker. En bok, flera böcker. Just det, äppelgenbank, så var det. Skapliga de här träden var.
ju väldigt ljust och fint så här dags på dagen. Men det sägs ju, det stod i den här som jag läste om, Ekebyhovs slott, att de som byggde det här och bodde här, de var inte kvar länge alls. För att det hände tydligen saker här som gjorde att de ville inte bo kvar här. Mm. När byggde de slottet? Jag kommer inte ihåg, jag måste kolla upp det rent historiskt när det var de byggde det. För jag minns faktiskt inte det riktigt. Men det är ett par hundra år gammalt. Som jag minns det. Mm. Och sen hade det ju hänt massa grejer här. Med folk som har haft en bland annat som skulle hänga upp tavlor. Som skulle ha galleri med sina tavlor. Mm. Som hade, hans kompis skulle komma hit. Hans eller hennes kompis skulle komma hit och hjälpa till. Och då hade han ju hört fotsteg där uppe, där han höll på och hängde tavlorna. Mm. Och trodde att det var polaren, men det var det inte. För det var tomt när han tittade sig runt. Ja. Och sen så hade han gått ner på nedervåningen. Och då hade helt plötsligt en av de här branddörrarna där inne slagit igen med en jäkla smäll. Fast den inte var någon annan i slottet. Och då hade han blivit så rädd. Han eller hon blev så rädd, så jag tror att han hade dragit. Ja. Jag undrar vad det där borta är för någonting. Vi ska gå upp där på berget och kolla. För här har vi ingen aktivitet nu. Okay. Vi hade aktivitet här förut vid stenarna, men det var ingen som sa någonting. Sen ska vi åka till den här högen som du sa. Vad heter den? Fantanhögen. Var det inte så? Och det sägs ju att hon jobbade här på slottet. Och då försvann ett barn. Och hon blev anklagad för att ha haft bort barnet. Och, men hon nekade till det. Och då så skulle hon få springa gatlopp till Ekeby kyrka. Och om hon överlevde det, då skulle hon typ vara oskyldig. Eller fri, så var det. Fri. Men då hade hon säckat ihop bara när det var en liten bit kvar till slottet. Eller till kyrkan. Och då hade de stenat ihjäl henne där. Slagit henne med käppar och hon hade fått sten i huvudet också. Fick en sten i huvudet. Och sen slagit henne med käppar och slängt det på liket. Ja. Och så hade det blivit en hög där. Ja. Och varje gång folk går förbi där så lägger de på en offergåva. I form av en pinne eller något annat som de offrar där. Så det har blivit som en hög där. Så hon jobbade här och hon sprang härifrån till Ekeby kyrka som vi ska åka till strax. Ekerö kyrka. Nej, just det. Ekerö kyrka. Det är bara en liten bit härifrån. Men det är nog lite läskigare här på kvällen och natten. Fast det är upplyst spår här, ser man. Det är lampor där borta. Ja, ska vi gå upp mot den där höjden där? Ja. Vi ser. Nu har vi ju faktiskt aktivitet. Och nu säger den ingenting. Förföljd och bryggan har den sagt. Förföljd, det kan ju vara hon då som sprang det här gatloppet. Ja. Okej, nu missar vi tyvärr och har kvar närvaron, för jag var tvungen att starta om Ghost Radion. Men innan det så ser ni där nere att den har sagt bryggan, förföljd och böner. Böner. Bett böner. I och för sig, det är ju kyrkan vi ska till. Böner. Så det kan ju vara hon som vi har med oss. Som fick springa gatlopp. Men nu har vi ingen aktivitet, så vi går upp mot den här kullen där uppe som ser ut som en riddarborg ungefär. Snälla, här är det. Ska vi gå?
går och går där. Jag började ju gå här uppe vid de här konstiga stenarna som var som spruckna, uppspräckta. Men de är inte färdiga. Jag vet inte om de har tänkt göra någon grindstolpar eller någonting. Några andra grindstolpar. De där grindstolparna är nyare. Det känns ju som de gamla grindstolparna. Är det någon som vi har med oss som vill prata med oss så får du gärna komma fram till oss här. I sådana fall så hör vi dig via den här Ghost Radion. Är det du som har skrämt folk här inne på slottet? Eller är du Fantan som är ute och springer? De vet ju inte vem den här Fantan var med säkerhet. De tror att det kan ha varit hon då som de anklagar, som hade jobbat som köksa här typ. Som de anklagar för att ha haft någonting med den här barnets försvinnande att göra. Men sen hade de någon kvinna också som hade tydligen slagit ihjäl sin man som de också trodde kunde vara den som gick igen, som också hade fått sprung i gatlopp och blivit stenad och slagen. Nu har vi ingen aktivitet, så vi kanske ska gå upp mot den här fästningen eller vad vi ska kalla det för. Nu luktar det bullar. Det är som en liten lekplats. Det är för miniatyrmänniskor. Inget för mig. Man ska ha ett jättelitet ansikte om man ska titta igenom det där skänket. Ja. Typ som en apelsin. Väldigt, väldigt lugnt än så länge. Går jag snurra på den här? Det är sunt. Fast nu kanske man fryser fast. Ja. Nu har vi närvaro. Precis när du tog igen. Kanske någon som vill leka. Kanske barnet som försvann. Har vi någon barn här? Ja, just det. Det är kanske barnet som försvann. Framtid. Här inne var det ju väldigt läskigt. Kolla, träden har vuxit upp här. Det var ju lite häftigt byggt. Är det du som har skrämt folk här inne i slottet?
eller har du något med barnet att göra? Fält. Fält? Ja, fält. Vi var ju nere på fältet där, eller parken. Ska vi gå upp? Agent. Har vi tappat närvaron? Det ser nästan ut som det är uppbyggt som en kuliss. Det var fint åt ena hållet. Ja, precis. Det är ingen här som vill snacka. Det var väldigt lugnt. Inte ens hon som fick springa härifrån. Åt vilket håll ligger Ekerö kyrka då? Nu har vi närvaro här. Vem är det som vi har med oss? Slutade. Har du gjort någonting med barnet som försvann här? Vill du berätta vem du är? Begravning. Vill du att vi ska åka till Ekerö kyrka? Är det där du är? Skördade. Ambitionen. Vill du säga vad du heter? Gammal. Då var det nog inte den här kvinnan som fick springa i alla fall. Det är någon som är gammal. Vila. Någon som är begravd. Gammal.
och är i vila. Inte undra på att hon inte orkar ända fram. Fick springa gatlopp så långt med folk som kastar saker på henne. Usch. Nu kommer en helikopter. Vi har ingen närvaro nu. Jag tycker ändå att det känns som att vi ska åka iväg till den här högen och kolla. Och den bör vi se härifrån då, när vi åker mot kyrkan. Ja, man ser den längs med vägen. Ja. På vägen mot Ekerö kyrka och nu har vi hittat det vi tror är den här Fantans hög. Och du säger att vi har närvaro. Hade vi, kan du trycka där och se vad vi fick för ord? Anspela, var dåligt, många år, bor. Oj, det var en väldigt mörk röst. Mm. Den här vägen uppe på åsen har ju hon kommit springande då från Ekebyhovs slott. Ja. Och det är ungefär 3 kilometer bort. Och så har hon sprungit här på åsen och här var hon träffad av en sten. Och här kom byborna i kapp henne. Ja, det var väl de som kastade stenen då. Och sen slog de ihjäl henne och slängde käpparna ovanför hennes kropp. Här ser man ju. Och hon hade kommit springande här och fick precis lagom syn på kyrkan där emellan träderna. Vapnet. Ja, det var ju vapnet. Stenen och käpparna. Och här slutade hennes dagar och sen upptäcktes det att hon var oskyldig. Färdiga. Att hon var oskyldig till att ha haft bort det här barnet. Och det sägs att man ska lägga på en offergåva här på högen för att undvika att Fantan ska komma upp och följa efter dig eller för att den ska liksom ställa till det för dig. Bra. Bra. Så man ska ge en offergåva för att inte man ska råka illa ut. Och det här är Fantans hög. Här har vi informationsbilden. Jag ska ta... Vad sa du? Ja, det är en väg här, minst sagt. Och man vet ju inte vilken av de här som var den här riktiga Fantan. Men här står ju om den andra Fantan som var en kvinna som mördade sin man. Där uppe står det. Fantan mördade sin man och blev dömd till döden. Hon skulle kunna få nåd om hon klarade att löpa gatlopp från Trädkvistaby så långt upp på Asknäsmalmen att hon såg Ekerö kyrka. Så vilken av de här kvinnorna det var som blev ihjälslagen vet vi inte. Men det sägs i alla fall att man ska offra en kvist eller en sten här för att hästarna inte ska råka i sken och för att det inte ska hända en någonting. De tror att den är från 1300-talet och senast från 1600-talet. Man verkar ju inte vara helt överens om vad det är som har hänt här. Och den här högen ligger mitt emellan gångbanan och vägen och den är ju väldigt trafikerad. Har vi närvaron kvar? Kan Fantan komma igenom så vill vi gärna prata med henne för att höra om det var
hon som mördade sin man eller om det var hon som anklagades för att ha haft bort ett barn. Det där är ju Mälaren som är där nere. Det är ganska nybyggt det här området. Hör du närvaro? Kan du komma... Hit tror du, så är det är lite lä här bakom trädet nämligen. Motsats. Fantan, vad var det du gjorde här för att... vi vill veta vilken av fantorna det var som vart ihjälslagen här. Är det du som har kortast? Det var den kortaste kanske. Har du jobbat på Ekebyhovs slott? Vi var på Ekebyhov nyss. Jobbade du där? Portar. Vad heter du? Vad vill du att vi ska lägga på högen? Svag signal. Skola. Ska vi lägga en skola på högen? Nej, men vi åkte förbi en skola här borta förut. Kanske gillar barn. Ja, det var bort då. Mm. Kanske var skyldig. Kanske var hon som... Ja, men hon kanske bara gillar barn. För hon vart ju frikänd sen. Fast det var ju lite sent. Undrar om hon vill ha... eller om man vill ha något annat. En sten. Nu har man ju lagt på ett rör. Ja. Ta en pinne där. Ja just det, där finns det pinnar. Det finns stenar här också. Fantan, vill du inte prata med oss mer? Du får gärna prata med oss, för vi är här för din skull. Går du runt här på kvällarna? Du får gärna komma och prata i den här radion så hör vi dig. Skulle bli irriterad på den här trafiken om jag började fanta. Vem var här först? Fanta. Ingen närvaro. Kanske se till att det är en annan som har fått sladd här och åkt ut över kanten. Oj. Ja just det. Vad händer om man inte ger dig någonting här? Kanske man inte ens vill veta.
som händer. En sån pinne. Ska lägga på en pinne på Fantans hög. Och då fick vi ju närvaro på en gång. Är det Fantan som är här nu? Tränat? Ja, hon kanske skulle ha tränat bättre så hon hade orkat ända fram till kyrkan. Mm. Eller träpinne. Tränat? Ja, på natten. Frälsare, ja. Det är han i kyrkan. Vill du att jag ska lägga på den här pinnen på högen? Blir du glad för att folk minns dig och tänker på dig? Pärlan. Var du oskyldig till brottet du gjorde? Spatserat. Lite mer än så. Hon gjorde. Ja. Eller så spatserar hon fram och tillbaka här. Kommer liksom inte härifrån. Ska jag lägga på den här? Cykeln. Eller cykeln. Cykeln. Ska jag lägga på den här pinnen på din hög här? Blir du glad då? Eller vill du ha något mer? Väldigt mycket maskiner som åker förbi här. Men jag tar den här pinnen och så lägger jag på den. På Fantans hög. Ska du också lägga på något? Man kan lägga på en sten också. Det fanns stenar där på kanten. Nej, fy. Det är ju för att det inte ska hända något som man ska lägga på grejer. Inte för att det ska hända något. Nu har vi offrat våra saker. Slänger på ett kreditkort. Kanske inte, men... Tack för att du ville prata med oss. Fantans hög. På vägen nu tillbaka till bilen så fick vi närvaro. Och vi tror att det här är den samma väg som hon sprang på. Ja, fast då var det ju inte en väg utan mer som en stig. Eller där de körde hästar. Det måste ju ha varit som en liten väg. Det tror jag också. Är det Fantan som vi har med oss? Förråda. Det var en riktigt läskig röst. Förråda. Vad heter du? Första kommer en cyklist. Är det du som är Fantan?
Vill du berätta? Förfasa. Det här kanske inte är någon som har med högen att göra. Nej. Det kan ju vara någon som går igen här på något annat vis. Har du med högen att göra? Världen. Vill du berätta någonting om dig själv? Lyssna. Ska vi lyssna? Mm. Jag hör bara en massa bilar. Ja, jag med. Och någonting uppe i träden, en fågel. Vi hör bara dig om du pratar till den här radion. Det är svårt att höra andra ljud här. Slottet. Det var där vi var. Ja. Då har det någonting med det att göra. Kom du från slottet? Tyder. Tyder. Vad heter du? Så fort jag frågar det så försvinner de. Det bästa sätt också. Du också. Ingen närvaro. Räddare. Om det här går överhuvudtaget, men nu är vi i bilen. Vi har gått från Fantans hög hemlighetsfull. Nu tänkte vi ta lite. Nu ska vi ha lite mer niste innan vi fryser ihjäl. Ja, det var ju också roligt sagt. Bloopers. Och vi behöll Ghost Radion aktiv och nu har vi närvaro, så hon som är med oss, förfasa. Hon får också niste. Vi har offrat en sten och en pinne på vad heter hon? Fantans hög. Anländer. Ja, hon kanske är med oss här nu. Ja, jag tror hon. Hon är med i bilen. De här har vi provat nu. Och det är nästan slut i påsen för de var jättegoda. Har du något mer att presentera som är spännande? Jag har på temat. Äggtemat? Ah, exakt. Vad står det? Choklad. Carved crispy eggs with creamy hazelnut filling. Yes. Ferreros eggs. Ska vi prova dem? Ja, made in Italy står det faktiskt på dem. Ja, så har du burit med dem från USA. USA. Det var ju fantastiskt. Oj. Ja, vi är desperata. Vi ska in i den här nu. Vi har energi. Okej. The egg is loose. Ägget är löst. Passivt. Passivt. Om Fantan kanske hade velat haft lite postgodis. Kanske skulle offrat lite godis då. Mm. Choklad. Mm. Dunder. Mm. Inte alls så tokigt. Hasselnötsfyllning. Ja.
Spara den där till sist. Oj. Jag tänkte jag skulle få se om du gillar den också. Den är god. Helt OK. Helt OK. Du syns inte. Jo, jag gör så här, då syns jag. Hej, hej. Gott. Jag hittar något mer här i påsen. Just det, var gott. Hasselnötsfyllning. Chocolatey peanut butter filled. Postkare. Oj. 37. Made in USA. En riktig postkare. Tjock den. En liten tjockis. Oj. Det är mumsigt inuti den här. Åh, den är stor. Den här är god. Peanut butter filled. Jordnötssmör. Nu rekommenderas. Var köper man den här? Köper? Jag tror att man ska köpa de här i USA, för de är gjorda i USA. Frankfurt. Nu tror jag att den här är färdig för idag. Det var ingen närvaro. Här. Hon går sen. Mina fingrar är däremot. Mina med. Inte så snygga. Hela. Jag vill inte måla mina naglar. Jättegod. Finns det någon mer nystan? Ja, vi har en liten påse, sån här trail mix. Nötter. Peanuts, raisins, M&M's, milk chocolate candies, almonds and cashews. Bra mix. Bra mix. Det är för man ska överleva i bergen. Det är bra att ha på trailen. Och även på Ekerö. Vi är ju på berget på Ekerö. Ja just det, det är vi. Eller Sandåsen, men det är som ett berg. Alltså, om vi väljer bland de här andra. Kan vi rata dem på något vis här? De här tre, vilken tyckte du var godast? Peanut butter. Den där, röstar du på? Och nummer två. Nummer två. Tail bunny. Tail bunnies. Mm. Och nummer tre är den. Ja, den är god. Men den får nog bli tre. Det är två. Och den här peanut butter kaninen är nummer ett. Jag sätter den som nummer ett. Oj. Det var en riktig höjdare. Går säkert inte att få tag på i Sverige. Glutenfri var den också. Ja. Jättegoda. Den här är nummer tre. Faktiskt. Den här är nummer två. Ja men alltså jag gillar också peanut butter. Den här är nummer två. Den försvann ju bara. Ja. Det är ju ett bra. Är den slut? Ja. Nej men det var ju så mycket kvar av kroppen. Tog du det? Tog du det där? Så jag fick ju bara bröstet här uppe.